Ja, här i handbolls-EM möter Sverige Frankrike senare ikväll i jakten på en semifinalplats. Och då är frågan, Thomas, vad har vi framför oss? Ja, Sverige möter ett väldigt fysiskt lag. Ett av de bästa försvarsplaneringen, obesegrade Frankrike. Som vi har haft väldigt svårt att vinna över de sista mästerskapen. Men det finns goda möjligheter den här gången faktiskt. Och vi drar igång klockan 17.55 i TV4 och på TV4 Play.